kissarna allesammans och varmt välkomna till Mallorca. You get the bag and fumble it, I get the bag and flip it and tumble it. Mm. Straight off the lot, 300 cash, and the car came with a blood in it. Mm. The mama a thot, and she got ass, and she gon' fuck up a bag. Mm. Pull up to the spot, living too fast, dropping it up in the stash. You get the bag and fumble it, I get the bag and flip it and tumble it. Mm. Straight off the lot, 300 cash, and the car came with a blood in it. Mm. The mama a thot, and she got ass, and she gon' fuck up a bag. Mm. Pull up to the spot, living too fast, dropping it up in the stash. Get the bag and fumble it. Do get the bag and fumble it. Do get the bag and fumble it. Do get the bag and fumble it. Fumble it. Do get the bag and fumble it. Do get the bag and fumble it. Jag måste bara tillägga att alla drönarfilmer ni precis såg är faktiskt inte från Mallorca utan de var från Jönköping. Jönköping är en fin stad. Tillbaka till vloggen. Hejsan allesammans och varmt välkomna tillbaka till ännu en vlogg. Det är dag nummer 3 här på Mallorca och vi har precis vaknat, klockan är typ 8 på morgonen och solen skiner. Det här kommer bli en bra dag hörni. Men det är alltså morgon, vi har precis vaknat. Det är någonting som saknas i magen just nu. Ni gissade rätt. Det är dags att dra ner till frukostbuffén. Enligt mig är det absolut bästa med hotellfrukostbufféer är när det finns en sån här färskpressad juicemaskin. Det finns helt enkelt ingen godare apelsinjuice än detta. Det är dags att byta om till badkläder. Då drar vi ner till stranden. Oh, summer. It sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed and pools opening. These are some of the things we expect with summer. Här ska vi sätta upp läger. Fram med handduk, i med hörlurar, på med podd. Ska vi jobba lite på den där brännan. Det är väldigt långgrunt här, men det finns en jättelång brygga som går ut. Den går ut jättelångt. Okej, jättelångt var väl kanske en överdrift, men en bit i alla fall. Tyvärr inte tillräckligt för att kunna dyka. Okej, det har gått några timmar på stranden nu. Jag ska testa att vila min hud lite. Jag vill inte bränna mig. Och det ska jag göra genom att passa på att ta en liten tur på pennyboarden in till, vad ska man säga, lite mer centrum. Okej, vi är i centrum. Här finns det mycket mer restauranger, hotell och det finns en sån häftig bro. Den ska jag testa upp här. Jag är alltså högst uppe på den här bron och utsikten här är inte att leka med. Till och med en sån. Ta en titt på denna utsikten. Okej, då ska jag dra tillbaka till kajsa igen. Ska vi dra till poolen? Go for a swim. Är kallt i vattnet. Kallt, men svalkande. Vi håller på att göra mat, för vi har ju ett eget kök i vårt hotellrum, så vi kan laga lunch här om vi vill, så kan vi gå ut och äta sen på kvällen.
Idag blir det kyckling. Och den här, kolla det här, dinosauriepassade, en massa små dinosaurier. Och sedan färgade med grönsaker. Så det är både nyttigt och förmodligen roligt att äta. Sen har vi köpt en pesto också. Grilling out, lawns being mowed and pools opening. These are some of the things we... Vad hände här, Kajsa? Yeah. Första smakprovet på dinosauriepastan och pestokycklingen. Maten var en stor tumme upp. Okej, senaste nytt allihopa. Det verkar som att Janni och Jon säger så här: made it to Palma, we're staying at the most, one of the most beautiful. Jon och Janni är i Palma. Vi är typ 30 minuter från där vi bor i Alcudia. Det blir en eftermiddagstripp till Palma helt enkelt. We were wondering about Palma. Så vi är alltså framme i Palma och vi trodde att bussresan skulle ta 25 minuter, men det var visst en timme och 25 minuter, så vi hade kollat lite fel. Hur som helst, nu är klockan 6 på kvällen typ. Sista bussen går hem om typ 3 timmar. Men det är ändå 3 timmar här i Palma. Dags att utforska Palma. Var är du, Janni? Var är du, Jon? Jon, var är du någonstans? Jon! Jon, varför finns du inte på snapkartan? Jon! Och tjena, Jon. Vi undrar bara var du var någonstans. Jag hittar inte dig. Ska jag åka någonstans, eller? Ja, men ska vi säga att vi syns i måndag istället? Ja, vad skönt. Jon är på hotellet, de ska gå och lägga sig tidigt då. Ja, men... Då åker man lite. Om du ser precis imorgon, då är det istället Jon. Ja. Hälsa Janni. Ha det, guy. Hej, hej. Men vi har gett upp jakten på Jon och Janni. Det gick inte så bra. Det är en för stor stil, missuppfattade storleken på denna stan. Vi letar inte. Men här, på andra sidan, har vi hittat världens största snitzeltallrik typ. Och det här... Det där var en medium kola, så jag kan inte ens tänka mig hur den stora kolan ser ut. Det är väl bara att hugga i. Dags att förtära snitsen. Vi är tillbaka i Alcudia. Nu kanske jag syns bättre. Vi är tillbaka i Alcudia efter bara en timmes hemfärd. Tog det bara. Vi träffar inte Jon, inte Janni, men det var en mysig resa ändå till Palma. Nu ska vi tillbaka till hotellet, klockan börjar bli mycket, börjar bli dags att gå och lägga sig. Så vi spolar till hotellet. Så vi är tillbaka på hotellrummet efter en hel dags äventyr här på Mallorca. Hoppas ni gillade videon, jag gillar den, jag har inte redigerat den så jag vet inte. Men jag hoppas att jag också gillar videon. Jag har inget mer att tillägga nu, så prenumerera, lämna en like, kommentera om ni tyckte att detta var en bra vlogg. Så, då får ni ha det så himla gott. Så ses vi igen i nästa video.